har väl varit lite försvarsspel och lite spel och sen lite klassisk löp på slutet. Det är jobbigt såklart, men ja, det är skönt att känna att man lever. Det var mycket att känna på bollen framförallt första veckan och sen jag kom in i flåset och lite tester och lite sånt där och träffa alla grabbar och sådär, så det har varit ja, mycket att komma igång. Ja, denna veckan har varit lite mer defensivt och hur ska jag ligga och sådär, men det kommer vi mycket nu på träningsläget med hur haffa spelet och sådär, men framförallt nu denna veckan har varit det defensiva spelet. Det är många som vill visa framfötterna att de vill vara med och fightas till startelvan, så det, ja, det är bara kul om man får ligga i på träningarna. Hälsa på lite gamla kollegor, kolla läget, kolla så de sköt sig. Det blev väl nytt liksom att inte kunna påverka på det sättet, men det också blir väldigt kul att få gå på match. Tänkte på det häromdagen, jag har typ aldrig gått på fotbollsmatch. Eller väldigt sällan i alla fall, så det ska bli väldigt kul. Och det börjar ju nu på fredag på Kanalplan om jag har förstått det rätt. Jag märker direkt att folk är hungriga, framförallt också. Att de unga tycker jag mig uppleva att de har tagit lite större plats, lite större kliv, vilket är väldigt bra. Så det ska bli jätteintressant att följa. Yes. Yeah. Come on.
Defenders, those who have played defender the last 2 days, you're going to do 5 minutes. Everybody else, you're going to do 8 minutes. Because it's on time. Hur gick din individuella träning för dig under vintern? Ja, jag körde på. Vi fick ett program allihop och fick ett program man skulle följa. Så man försöker köra så gott man kan, men även om man vill ta lite semester också. Det är alltid skönt att vara igång och avsluta med lite löp. Så det är bra.